Nästa. Om ekvationen x upphöjt till 2 plus px plus q är lika med 0 har rötterna r1 och 2. Gäller följande. R1 multiplicerar R2 är lika med Q och R1 plus R2 är lika med negativ P. Detta samband formulerades av den franska matematikern François. Vet inte hur det talas. Använd Vietes sats och bestäm konstanterna A och B så att ekvationen x upphöjt till 2 är därmed AX är därmed B är lika med 0. Har rötterna x1 och x2, 5 och 6. Så har vi x1 multiplicerar, det här är ju b, är lika med, alltså q. x1 multiplicerar x2, det vill säga vi har 5 multiplicerar med 6. Då har vi b är lika med 30. Och sen om vi skulle ha negativ för vårt ano då, det skulle vara negativ där som ni ser där. Okay, negativ x1 plus x2. Så har vi negativ 5 plus 6 är lika med negativ 11. Så har vi x upphöjt till 2 är därmed subtraherad därför att vi har negativ 11x är därmed 30 är lika med 0. Försök att lösa den så ni ser att det är ni får 5 och 6.